Vi står här i röda stallet med Johan Untersteiner och Day or Night In. Hur mår vi idag? Min mår bara bra än så länge. Han är lugn själv. Han står här i Jesper som ni ser, så att det är ingen brådska här. Hur har uppladdningen varit inför idag? Jo, det har varit bra. Vi vann ju försöket på Jägersro senast och sen har han gått sina lugna jobb hemma därefter och allt verkar bra. Och ja, som ni ser verkar inte gå någon större nöd på honom. Spår 1, vad tänker vi kring det? Ja, det är ju ett bra startspår tycker jag. Han är ju rätt så startsam från början, så att vi laddar vad det går från början. Och målsättningen är att köra ledningen om vi kommer dit. Jag pratade lite med din pappa tidigare idag som har vunnit det här loppet för ett par år sedan. Han sa att han var nervös. Är du nervös? Nej, inte mer än vanligt till att säga. Det är klart att det alltid pirrar lite extra när det är sådana här stora lopp. Va? Men jag har god känsla, så att det ska nog gå bra. Har du fått några tips av pappa då? Inga direkta tips. Det tror jag han låter mig sköta taktiken själv. Vi önskar dig jättemycket lycka till idag. Tack så mycket.